hoppas jag är inte en härlig. Jag vet ju att du har varit med mycket sjukgymnast och hållit på många, många år. Det här med rörelse, hur viktigt är det? Det är väldigt viktigt. Alltså förr så tänkte man att det var för att inte man skulle bli rastlös och så vidare. Men nu så vet man att det händer massa med bra saker i kroppen också. Alltså kemiska saker. Man är lättare att kontrollera blodsocker och man har lättare att lära sig saker i skolan och så vidare. Alltså det är otroligt viktigt det. Hur ska man tänka när man ska komma igång? Det har varit en liten pandemi, det har varit det ena och det andra. Hur ska man tänka, tycker du? Jag tycker man ska börja lugnt och framförallt ska man ha roligt. Va? Det är det som är viktigt, att man känner att det är glädje i det man gör. Att springer man en kilometer ena dagen så tar man nästa dag och kanske inte gör någonting. Utan dagen därpå så springer man 1,5 istället. Sen att man tar alla tillfällen egentligen viktigt också. Att man tar trappan när det finns trappa och istället för hiss och så vidare. Va? Det är väldigt viktigt. Enkel stretching kanske? Ja, det kan det vara, just för att det ska kännas lite bättre och använda de stora muskelgrupperna. Då är det gå och cykla och springa i skogen och så vidare. Sådana här lopp är perfekt egentligen att ha som mål. Då, att man då ska avsluta med det och sen så börjar man direkt att träna inför nästa lopp som finns någonstans. Länsförsäkringar pratar vi om. Hur har ni det här ute? Jo, men du, vi har det väldigt bra. Vi har haft oerhört mycket besökare idag. Mer än vi trodde. Det har varit barn och unga här ända sedan vi packade upp tältet faktiskt. Så det är kul. Ja, länsförsäkringar och vara ute och löpa och röra på sig. Det hör ihop lite, eller? Ja, men det tycker jag absolut att det gör. Och inte minst är väl här och visar upp att vi stöttar föreningslivet och EF Göta som är huvudsponsorer. Så det är väl främst att därför vi är här. För att visa att vi vill synas och att vi stöttar såna här grejer. Ja, det har varit lite risigt med det här, men nu är det på gång. Ja, äntligen. Det är andra eventet vi är ute på här nu under våren. Och det är jättekul. Vi brukar vara ute rätt mycket, så det har varit ovant att inte varit ute någonting. Men nu är vi igång igen. Vi ska träffas. Ja, det tycker jag. Det blir något annat när man gör det. Du är ju socialdemokratisk regionborgare, eller berätta vad du är. Jag är ordförande för Socialdemokraterna i Karlstad och jag kandiderar till regionen, regionråd i höstens val, 11 september. Okej, och så ska du vara med och springa här också. Jajamän, jag springer för folkhälsa och för att visa att det är viktigt att vara ute och röra på sig. Vi håller på att få en väldigt segregerad folkhälsa. Några mår ännu bättre och är friska, stark fysisk och psykisk hälsa. Men vi har också en grupp som tappar mycket och som riskerar att utveckla både psykisk och fysisk ohälsa på grund av ekonomisk ojämlikhet. Så jag springer för att uppmärksamma folkhälsan, men vi måste jobba med den. Viktigt idag. Superviktigt. Alltså hälsan är grunden för allt. Om man är sjuk, fysiskt eller psykiskt, så fungerar det inte livet. Så det måste vi kämpa för. Hälsan går via politiken då? Alltså, folkhälsa är politik. Politik är folkhälsa. Absolut. Vi rör oss nu vidare till flickorna födda 2015. Rädda barnen, berätta lite hur det ser ut idag. Alltså här i Karlstad så har vi ett ganska starkt engagemang. Vi har mycket verksamhet. Vi har sagokafé. Vi står på såna här evenemang. Vi har något som heter textcafé. Vi försöker verkligen finnas där för ungdomar. Vi står på sådana här evenemang för att vi vill ju synas. Vi vill att fler ska engagera sig, för det är fantastiskt roligt. Hur ska man kontakta er då om vi vill vara med? Vi har faktiskt en Facebook-sida som heter Rädda barnen Karlstad Hammarö. Så där kan man kontakta oss. Och det är folk som gör det, så de hittar dit. Naturligtvis. Men absolut, det är bara att höra av sig om man vill engagera sig. Och ni är här idag och ser på folk som springer, och både barn och vuxna. Alltså, vi hejar på barn främst. Det gör vi alltid. Och vi pratar med barn. Vi försöker prata med barn om barnkonventionen. Och det är ju fantastiskt, för nästan varenda unge har hört talas om barnkonventionen. Och det är ju jätteroligt. Ja, Johan Engberg, festen är igång.
Ja, mitt i stadslovspulsen här. Snart ska seniorerna igång här från Tingvallabron. Så det blir spännande. Ja, annars är friidrotten under våren för era elitaktiva. Hur har det sett ut? Ja, men superbra. Superbra. Några av dem har ju redan representerat landslaget och varit med och försökt att kvala till EM i München på 4x400 meter bland annat. Och vi har sett några personliga rekord. Vi har några Sverigeätter just nu. Så att, ja, men det är igång. Stora framgångar på stafett-SM. Ja, verkligen. Bästa seniorförening, vilket vi är otroligt stolta över såklart. Tre guld till tjejerna. Så de imponerar verkligen just nu. Och om några veckor ska vi på lag-SM-final i Uppsala och då vill de ta en fin valör på medaljen. Vad långt fram ligger ju att det är på tjejsidan nu om man jämför historiskt? Historiskt är nog lite dåligt påläst, men just nu är vi vi är bäst i Sverige på tjejsidan och det där känns jättekul och det ska vi visa i Uppsala den 21 juni då. EM och VM under sommaren här, sen så har du ett GP här i början på juli, berätta om det. Ja, men 3 juli kör vi en söndag för omväxlingens skull, sista gången på Tingvalla, sen flyttar vi över till Sola Arena från och med nästa år, så att det blir sista chansen för Daniel Ståhl att kasta 70 meter, det blir sista chansen för Fanny Roos att slå svensk rekord på Tingvalla och så vidare, så att det kommer bli en lång och härlig dag på Tingvalla. Mellan 12 och 19 kör vi, även om huvudprogrammet är mellan 14 och 17 då. Det blir lite speciellt när ni ska stänga den här klassiska butiken. Ja, men det blir det, de aktiva är med på det, de vill visa verkligen, och Ragnar Karlsson, Sveriges bästa släggkastare, VM-kvalad, han kastar redan vid 12-tiden, och sen har vi byggt in det med ungdomar också hela dagen, så att de kommer att få testa en riktigt dukad Grand Prix-arena med några utvalda grenar, så att det ska bli mycket vi bjuder på, det blir kul. Det blir ju bredd på de tävlande under dagen då. Det kan ju bli stor bredd på de som är där och tittar också då. Ja, man får hoppas det, och vi vet att när det kommer dit folk så är det många anhöriga som vi ser också, så vi hoppas på en riktig folkfest, och vi säljer biljetter just nu, så att vill man hugga en sittplats så är det dags. Står här då, det är ju den som en annan hand. Det ser ut som han har hur mycket som helst i kroppen, styrkan är att han får ut det, om han kunde få ut det på Tingvalla då. Ja, det vore kul, och jag vet Daniel brinner lite för Tingvalla, det gör de andra också, och tycker att Tingvalla levererat bra friidrott länge. Nu är han ju lite utmanad Daniel också, så att han vill verkligen visa, tror jag, så att det ska bli kul att se vad han kan göra. Jag tror på 70 meter. Bara gå in på ifgöta.se eller vart ska man... Folksangrandprix.se köper man sin biljett. Precis. Gott. Ja, tack. Springer du för Skatchers IF eller? Nej, tyvärr inte, utan jag springer faktiskt för kakelbutiken i Karlstad. Ja, vad har du för förväntningar på det här loppet då? Vad ska vi tänka sig? Jag tar mig runt på hyfsad tid faktiskt. Får vi se om det lyckas. Hur mycket har du tränat då? Lite grann. Vad kan vi hamna på? Ja, det har blivit någon mil i veckan så där faktiskt. Då kommer det att funka. Ja, det tror jag faktiskt. Ja, jag har hållit på med det här i hela mitt liv. Sprungit orientering, jag började när jag var 6-7 år och tycker det är fortfarande helt fantastiskt roligt. Varit elitorienterare under många år och sen så efter jag slutade med min elitsatsning så började jag springa mycket friidrott, veteranfriidrott. Ja, så att löpning är en stor del av mitt liv. Ja, vad ger det? Dels ger det kondition och så, en god känsla. Ja, framförallt gör det ju att man kan leva och må bra. Alltså, det är nödvändigt. Ja, skulle jag inte röra på mig så mycket skulle jag aldrig kunna jobba som jag gör eller leva det livet jag gör. Rörelse är otroligt viktigt för alla. Det hör ihop alltihopa det här. Ja, det gör det. Absolut. Och lite så som jag är. Jag jobbar ganska mycket och ju mer jag jobbar desto bättre tränar det jag. O-ringen är med och är styrelseordförande för. Det är ju en gammal klassisk tävling. Slutar med orienteringen, är det många som orienterar? Ja, O-ringen är ju kanske mest häftigaste stora arrangemang vi har här i Sverige. Och äntligen ska vi få arrangera till sommaren igen i Uppsala. Närmare 14 000 anmälda hittills, så det ska bli så kul att få tillbaka alla till O-ringen efter 2 års uppehåll. Så att, och det är verkligen en folkfest. Den ser jag verkligen fram emot. Och sen så hjälper du Göta er som farthållare idag. Berätta om vad farthållare är snälla. Idag är jag farthållare för 45 minuter. De som ska springa milen på 45 minuter. Och så ska jag försöka coacha dem runt så att de kanske slår ett nytt personligt rekord. Eller tar sig förbi den tiden som de känner att de klarar av idag. Så jag hoppas jag får ett stort gäng som jag kan få springa med hela vägen runt. Och ska jag hålla ett bra och jämnt tempo för dem. Det är nästan bättre att ställa sig lite längre bak så man inte får så många som springer förbi sig. Ställer man sig långt fram då blir man avsprungen hela tiden mentalt, tänker jag det då. Ja, nej, vi får ställa oss där så vi kan hålla den här 4:30-tempot redan från början. Så att det kommer att bli min utmaning är att springa i 4:30 de första 2 kilometrarna, men sen hittar vi nog ett bra tempo. Om du går 100 då, vad springer du på då? Jag skulle nog ta mig precis under 40 skulle jag gissa på nu. Det blir en behaglig eftermiddag för dig då. Det kommer bli jätteroligt.
Ni ska springa ett varv här. Vad säger du, Anton? Ja, det ska bli spännande. Jag känner mig inte redo. Gustav, då, vad känner du? Nej, det ska bli kul att se. Jag vet inte hur kroppen kommer att svara, men det ska bli roligt i alla fall. Jag hörde någon rykte att du är rätt bra på det här. Ja, det vet jag inte. Jag kan väl springa lite, men det var länge sedan man sprang den här distansen, så vi får se hur det går. Hur ser det ut med försäsongsträningen då för Karlstad innebandy? Den är i full gång, så det här blir en fin extra träning. Har det varit några förändringar när det var marken mot tidigare? Eller? Ja, men inte så mycket löp som innan har inte varit. Så det blir spännande faktiskt att se hur, vad man får för tid idag. Det var lättare att dra igång en försäsong med tanke på att ni gjorde en så pass bra säsong som ni gjorde i vintras. Ja, men det tycker jag. Det är väl som känns som att de som är kvar i truppen är väl både revanschugna och taggade på en ny säsong. Så det ser bra ut. Kör så här ryker. Tack så mycket. Tackar, tackar. Det här är ju såna här dagar som vi längtar till. Det är ju härligt. Härligt väder. Lite nerv här vid starten. Och lite nervöst innan man vet hur det ska gå. Men det blir bra. Man ser ju för det längst fram här. Att det, men det är ju sådana som springer mycket. Men det är ju de där bak. Det är ju de ni gör en tjänst där. De får komma igång lite. Absolut. Det är ju folkhälsan. Sen kunde jag önska att det vore ännu fler. Men det får vi ta nästa år när vi är tillbaka riktigt från pandemin. Kanske redan när ni har Göta Grand Prix här, när folk kan bli folkfest, ni har ju ett tjurhus till hösten till exempel. Gärna mycket folk på Grand Prix, säg hej då till Tingvalla och sen ladda för tjurhuset samma dag som premiären för SHL-hoppyn. Så det blir en perfekt uppladdning då. Underbart. Tack. Du ska inte springa, ser du så? Jag ska inte springa, min fru ska. Du är här och coachar bara då? Ja, bara här och coachar och med lite vatten och sånt. Vad säger du om folkfesten då? Ja, det är fantastiskt. Det blir ett jättejobb i Göta, tycker jag. Vad ska hon springa på då för att du ska vara nöjd? Ja, jag hoppas hon springer på under en timme. Vi får se. Hon har varit lite sjuk i covid och här och vi får se vad det blir. Spännande. Ja. Dig, Karin, har ju sett och det är de flesta Göta har sett genom många år här. Och hur många gånger har du sprungit? Ja, 5, 8, 5, 6, 7, 8 gånger. Jag vet inte riktigt. Men inte 5 kilometer förut. Och dotter här då, är det din första? Ja, det är första gången jag springer 5 kilometer på tid. Så att jag hänger på Linda Take, planeringen till mamma. Och sen bara köttade jag på slutet. Hur kändes det där ute då? Ja, men det var kul. Det är mycket folk som hänger på vid sidan och det är liksom folkfest här i Karlstad och det är det som gör det kul för det är liksom ett event. Känner du pressen? Nej, inte alls. Det var länge sedan. Men du känner dig lite konkurrerad här? Ja, men det är jättekul att ha en träningskompis. Mamma har ju redan bevisat för alla liksom. Det är min tur nu. Ja, vi vet. Ja, tack. Vad kommer det så att du väljer att tävla här? Nej, det är ju många norrmän som klarar att ta turen hit. Da. Så har jag löpt här för några år sedan. Så det ryktes att det är en rask löpe i Norge. Ja, det är en fin stad också. Ja, ja, helt klart. Hur var det där ute då? Jag syns det var tomt, men det är en fin löpe och fint vär och en väldigt god stämning. Och vad säger du här då? Ja, jag håller med. Det var varmt. Ja, blåsigt och varmt. Ja, du är tvåa in. Vad långt bakom var du? Kanske en minut eller någonting. När tappade du? Från start. Hur var det du där ute på resan då? Nej, jag kände att jag har haft lite mycket de senaste veckorna med jobb och renovering. Så att jag tänkte att det här kan gå bra eller dåligt. Men det gick ändå bra tycker jag. Jag höll en jämn bra fart så det, jag är jättenöjd med det. Du är nöjd som tvåa? Ja, det är jag. Ja. Vi pratar med segraren här då. Du är naturligtvis väldigt nöjd. Jag är förnöjd. Jag skulle önska att jag löp ett minut fortare. Men jag är förnöjd. Din bakgrund då? Är du löpare eller? Ja, jag var skilöper och så bytte jag till löping efter jag var färdig med juniorkarriären. Och då, ja, men det är vid sidan av jobb och fulltidsjobb så det är bara för gøy. Du lägger mycket tid på det här? Ja, det går mycket tid.